Det är nyårsafton med andra ord. Det är tredje dagen på Unite 16. Hittills har vi haft 2 dagar fyllda med konserter. Möten. Skitgött häng, god mat och nu är det sista dagen, eller näst sista dagen egentligen, men sista kvällen. Välkomna ombord. Potatismos. Friterad potatis. Ja, men det är det. Ja. Jag har 5-7 snitslar. Det är så 4-5 portioner. 5-7 snitslar. Hur många snitslar är det i verkligheten? Weapon of choice. Nej, ni runda sissor. Tänk så det var 4. Jag blir ledsen. 1, 2, 3, 4, 5. 6! Det är 2 timmar kvar av 2015. Ja. 2 timmar kvar. Vad är ditt nyårslöfte, Oskar? Nyårslöfte? Jag har ett. Jag ska vara mer modig, har jag bestämt. Jag ska äta mer. Bra! Äta mer? Det ska jag också ta. Jag ska träna mindre och äta mer.